är ju ett företag. Ja då. Det måste man ha nu. Annars är man fast. Är det inte vinterjobb? Det kanske, jo, men det måste jag, ja, jag vet inte. Kommer man förbi här nu, tror jag. Klarare som har körts fast i snön. Ja. Har du sett det förut? Ja. En långtradare som har körts fast när det är kallt och halt. Ja.
aldrig sett det förut. Kan man inte tro att en så stor lastbil som kan köra fast den är. Det har en jättemånga fattar. Mm.